Här kommer en övning runt pianospelet. Jag heter Inga-Britt. Jag startar med att känna var jag har mina sittknölar. Och just vad det gäller fötter i det här fallet så handlar det om att vi har lagt upp lite med böcker för att jag ska få en bekväm kontakt med pedalen om jag nu behöver det. Och viktigt är då att jag kan fritt jobba, inte från tårna, att jag börjar trycka med dem, utan det är främre delen av foten där jag trycker ner. Vi har ju sittknölar i baken som vi ska känna av, men vi ska inte sitta på dem. Om jag sitter på dem så där riktigt då gör det ont i min bak. Och när jag faller ihop, då har jag dem framför mig. Och viktigt är ju här att jag ska kunna få min andning så fri som möjligt så att jag hittar ett bra läge och att jag känner att jag sitter upprätt och får öppna min bröstkorg så att säga. Då är det lätt att andas. Och när jag då lyfter min arm och ska ha handen dit upp så lyfter jag från skulderbladet. Och jag gör det en gång till. Från skulderbladet. Så. Och så kommer jag med hela handen med knogarna uppe. Och handleden är mjuk. Och armen vilar på fingrarna. Och den kan vila på mina fingrar därför att jag har en stabil hand. Men jag är inte spänd för det. När nu min hand ligger i femfingerläge så kan jag släppa upp alla fingrar utom tredje fingret. Och så kontrollerar jag att de är lösa. Yes, de är alldeles lösa, men tredje fingret ligger kvar. Och det betyder att då är min hand avspänd. Det är bara ett finger som bär min vikt. Och på så vis kan jag gå igenom alla fingrar. Ja, de andra är lösa. De andra är lösa. Och jag går vidare. Och nu kommer jag till fjärde fingret. Och då sticker min knoge upp ännu mera än vad den gjorde tidigare. Och likadant lillfingret. De andra är lösa. Om jag nu gör en femfingerrörelse här med min hand. Så att jag går från ett finger till nästa, till nästa, till nästa. Då ser ni att jag sträcker ut lite granna mina fingrar. Jag griper liksom utan att det här greppet, det räcker när jag kommer hit. Behövs inte mera tryck, ingenting. Jag sträcker nästa, jag sträcker nästa. Och så känner jag att min arm är lös. Om jag nu gör lite snabbare så kommer fingrarna närmare tangenten. Och då kopplar jag på hela armen. Och den största rörelsen, det känns här. Här kan jag kontrollera väldigt bra. Jag kan inte sitta och titta på min armbåge. Jag kan inte titta på min axel. Det är från skuldran jag sätter igång det. Men det är en fortsättning på hela rörelsemönstret. Och det gör jag för att fingrarna är olika långa. Jag vill samla dem så att de ska kunna vara snabba. Och jag vill ha extra hjälp för fjärde och femte fingret. Ettan, tvåan och trean är starka fingrar. Och fyran, femman är svaga. Och då hjälper jag mig själv genom att gå runt här. Yes. Så vill jag visa skalan och vad tummen gör. Den går alltså under de andra fingrarna. Och det betyder att jag måste ha ett valv som den kommer under på. Göra det lite snabbare. Ja, och för att sätta igång tummen så att den liksom får en liten övning så brukar vi göra så här. Jag jobbar med ett böjt finger där jag har plats att gå under med tummen. Och jag gör det rytmiskt. Jag lägger på ett finger till. 1 och 2 och
1 och 2 och jag lägger på ett finger till. 1 och 2 och 1 och 2. Och som ni ser så är nu handleden lite högre för att jag har bara koll på vad tummen gör tillsammans med en avspänd arm. Detta är bara en övning. Sen lägger jag på det 5:e fingret där jag måste sträcka lite ytterligare. Men när jag sträcker här till exempel med 3 fingrar nere så ska jag se till att tummen inte är spänd. För när den blir spänd då ser min hand ut så här och då syns det lång väg att det är en mycket spänd hand. Och det vill vi inte ha när vi spelar piano för att vi vill vara så snabba och flexibla som möjligt. Då ska jag visa lite grann om ackordförflyttning. Börjar här nere i en vanlig C-dur och så förflyttar jag till tersläge, till kvintläge och går tillbaka igen. Och så gör jag det här. Så förflyttar jag vikten med en fast hand och en mjuk arm. Om jag nu skulle ha en hand som inte var stabil, då skulle inte det här gå. Då skulle jag inte pricka. Jag vet hur det klingar. Jag hör vad jag ska. Och nu ska jag upp och då förflyttar jag mig också med min vikt. Och ta hjälp utav samma sak i en lång förflyttning. Oj! Så ja. Fast hand. Tjosan. Det här var några övningar som ligger till grund för grundteknik i piano. Lycka till med övningarna!